Eller tryck på knappen. Jag trycker fort. Släpp den. Vad gör ni? Vad har hänt? Du har nog haft en perkulationstripp lite för mycket. Ja, Pejo, du, jag var ju helt out of control, man. Ni är inte kloka, bara. Jag känner mig lite omskakad. Det gör jag. Jag tror jag tar mig till soffan där borta. Bara, oj. Det borde nog ta det lite lugnt nu, tror jag, faktiskt. Ja, visst. Hallå? Ja. Hej. Hej. Det verkar som Pejo blev bra igen. Mm. Ja. Han var ju helt tokig, alltså. Mm. Känner du någon som har varit så där tokig någon gång? Nej. Ingen? Nej. Du då? Har du aldrig varit tokig? Inte vad jag vet. Här verkar det i alla fall som att alla håller på att bli tokiga. Mm. Först både Glenn och sen så Pejo som sätter sig i den här maskinen och bara börjar snurra runt. Mm. Ja, och sen så Henrik som håller på att verkar bli helt tokig. Mm. Han börjar liksom fantisera om såna här små gröna gubbar. Det är helt otroligt. Mm. Jag är bara med en massa tokiga människor. Ja. Undrar vad Eileen menar med det. Mm. Tänk om jag också kommer bli tokig. Det tror jag inte. Du tror inte det? Nej. Varför skulle inte jag bli tokig när alla andra blir tokiga? Jag tror inte du gör något sånt. Nej, jag är ju faktiskt lite smartare än dem. Mm. Oh, vad ska du göra på lugna jorden idag då? Inget speciellt. Ingenting? Bara ta det lugnt? Ja, ska vara ledig lite så. Åh, vad skönt. Jag skulle också vilja vara ledig. Mm. Oh, okej. Okay. Men tack för att du ringde. Mm, tack själv. Annars kanske han hade varit tokig hela sommaren här uppe. Mm. Okej. Okay. Okay. Har du så himla bra? Mm. Okej. Okay. Hej då. Hej. Bra tjej. Får hoppas att inte folk ringer hit för mycket och börjar skvallra om saker. Jag borde nog kolla in Pejo. Men vet, han kanske börjar bli bra nu. Nej, vänta. Så och... Där! Nu måste ni börja sånt oväsen nu när jag har varit med om något så hemskt. Ja, men vi är snart klar. Jag ska bara få in en så här stöt rakt på hans knapp så stängs den av. Ja, du flyttar den ju! Så. Vad gör du? Varsågod. Nej, men sluta Glenn. Vi har inte så många koppar kvar nu. Så varför inte det? Ja, jongleringskungen. Det vill du inte veta. Nej! Men sluta nu. Fick in den så här. Jag måste faktiskt ge... min huvudvärk. Kan ni inte göra något stillsammare? Titta på film till exempel. Vadå, för att du tror att du är speciellt förtjänad av det, eller? Ja, men jag skulle gärna se på film. Och så fuskar ju Glenn ändå hela tiden. Okej då. Och förra gången så var det jättespännande för att Mulle hade precis ramlat av från Grävlings rygg. Just det, men Svante Turesson. Ja, just. Och sen så blev han räddad av Tonfalk. Ja. Och jägarna, de hade nästan skjutit räv fast han klarade sig undan. Ja. Och jakten slutade lyckligt och så kom den här räva till med i själva gruppen istället. Räva, ja. Och sen så bestämde sig räv och räva för att gifta sig. Just det. Okej, då plockar vi bort den. Nej, han ska kolla på filmen också. Ja, men då får man vara tyst. Så då ska han också titta i soffan. Mm. Nej, den skymmer min sikt. Men där. Den skymmer sikten. Men den får stå där. 9, 8, 7, 6, 5. Åh! Ja, men det har inte börjat än. Suck! Ja. 2, 1, 0. Check. Anodiserade titanium och synklaterade dvalväggar. Kolla in det här. Yes. Check. Okej, Glenn. Lite mer drag på höger tvåan. Aj, aj. Gott.
Nu ser vi den snart. Wow! Wow! Vilken tur att vi inte krockar med den! Och nu är vi inne i själva kometsvansen. Vad är det som händer? Motorerna har börjat hacka! Nej! Vi är inne i ett kraftfält. Vad sa du? Vi är inne i ett kraftfält. Vad din röst låter konstigt! Ja, vad är det för ett mystiskt kraftfält som våra resenärer kommit in i? Och varför låter Mira som Darth Vader? Svaren får ni imorgon. Och då behövs det dessutom hjälp på sonkofonen. För Glenn är nämligen svartsjuk på Henrik. Du som har tips till Glenn om hur man gör när man är svartsjuk kan ringa från och med nu och en halvtimme framåt. Samtalet kostar en krona och det är nog många som ringer. Men du som kommer med till programmet med svartsjuketips till Glenn får en sån här t-shirt. Lycka till och kom ihåg att allt kan hända i rymden. Våra liv blev en saga utan regn.